God morgon. Jag har röjt i köket. Hela gårkvällens middag var kvar, så jag har diskat ugnsform, jag har tömt, jag har ställt och dammsugit och pillat lite. För jag tänker att idag ska bli en lite komma i ordning dag i den här lägenheten. Jag har glömt finnar också nu på morgonen. Men utöver det så ska den här dagen bli bra, har jag tänkt. Och ni ska få hänga med. Jireli och köper frukost nu. Jag har kokat lite kaffe. Tråkiga nyheter, jag har skaffat en pojkvän som inte dricker kaffe. Så det blir ju bara jag som dricker de här fyra kopparna själv. Men vi jobbar på det. Han är och köper frukost för min kyl är helt tom. Frågan är om jag kan få till en sån här Kardashian-kyl. Typ där allt är bara helt organiserat. Typ som Bianca har. Eller som hon vill ha i alla fall. Alltså, jag har det inte i mig. Alltså det är inte naturligt för mig att ha en organiserad kyl. Men jag vill vara den. Så vi får se vad den här dagen blir av. Jag är taggad. Frågan är, kan man få liksom vuxen akne, finns det? Alltså att man får liksom akne i vuxen ålder. För att jag har kanske 30 olika finnar i mitt ansikte. Fast som gömmer sig liksom här och här. Och nu har de börjat klättra upp lite där och där. Och jag undrar vad det är som händer med min hy. Jag ska beställa en sån här syra. Som jag vet att Layglow har tipsat om. För att få in fukt i huden. Så ska jag börja liksom sätta mig in i hur jag kan rädda min hy. För att det är pormaskar och det är finnar just nu. De här kopparna fick jag av Klara. Och jag älskar dem. Och jag älskar Klara. Så att funkar ju jättebra. Jag drack ju alltid från de här innan. Men nu har jag liksom gått över till den här. Det är liksom ett bra grepp i den här. Den är att den här är liksom värmeisolerande. Nu kör vi. Jag ska sminka det här ansiktet så ni inte behöver se det här. En sak som gör mig riktigt lycklig, det är att ni är så många som skrivit till mig på DM att när jag dricker kaffe på mina stories så tycker ni att det är så tillfredsställande att kolla på. Och det känns som någonting jag kan leva upp till. För det här kan jag göra oftare. Wow. Alltså jag kan ligga och längta efter kaffe, alltså första koppen kaffe, redan på kvällen innan. Tänk att ger dig att missa den här känslan. Nu sminkar vi mitt ansikte och så hörs vi snart. Är det du som är drömkillen? Ser. Vad är det du har lagat där? Äggmacka. Är det äggmacka? Två? Två äggmacka. Två kaffe. Det är då man vet. He's the one. När han kommer med en kopp kaffe när den har den. Och så har han gjort äggmacka. Wow. Jag har en pojkvän som är väldigt ordningsam. Han är en sån som packar upp sina grejer direkt. Right. Det vill säga att vi flyttat in så mycket. Ska vi avslöja det? Lite grejer. Du vill avslöja det. Okej, vi tar våra D-vitaminer först. Okej, han är en sån som ser till att vi tar våra D-vitaminer. Ja. He's still my girl. Han har i alla fall packat upp en väska. En liten väska. Vi börjar med en. I mina lådor, så nu är han nästan flyttat in. Du har haft en tandborste här ett tag. Inte för så länge. Move to my house. Sanningen är att jag, medan jag har renoverat min lägenhet så har Jireel också renoverat sin lägenhet. Så den är snart klar, vilket jag sörjer. För då... Nu är jag borta. Sluta. För alltid. Då kommer vi behöva turas om. Och jag kommer inte vilja vara... Eller jo, jag kommer vilja vara hos dig. Skulle se, men du skulle inte vilja vara hos mig. Jo, jag kommer vilja vara hos dig. Mm. Du kommer aldrig vilja vara här igen. Jo. Tror du? Vi kör en varannan vecka. Vecka. Kommer jag få en liten hylla hos dig också då? Ja. Kommer jag? Mm-hmm. Är det sant? Det är redan. Du har en kaffemaskin jag köpte till dig. Är det sant? Jag har berättat att jag inte dricker kaffe. Vilket är jättemärkligt att jag har gått och blivit kär i dig. Jag är kär i dig. Någon som dricker kaffe. Så mycket. Crazy man. Så mycket. Han har köpt en kaffemaskin som han kommer att bygga in i köket. Som en sån riktig lyx. Helt... I onödan. Eller egentligen inte, det är ju bara för min skull. Det är ju världens bästa pojkvän. Men nu ska vi ta en promenad. Nu har vi tagit vår D-vitamin och nu ska vi ta riktig sol innan den försvinner. Får man bara D-vitamin från sol? Kolla vad fint. Här har ni den. Wow!
Som jag tjatat. Nu har vi köpt lunch. Jag har köpt en pokeball. Och han har köpt tempura. Vi har blivit gudföräldrar. Lamman har skaffat hund. Och vi är självutnämnda gudföräldrar. Ni känner mig. Så att jag tar den här rollen på största allvar. Så nu har vi varit och köpt, så som man gör när man är gudföräldrar, en tuggboll. Hundgodis. Tuggben. Och tuggben. Hon växer och hon har massa nya tänder på väg. Okej, jag är redan att ska lösa ett problem jag haft och det är de här. De är så äckliga. Men jag har också inte använt det här rummet sen jag köpte lägenheten. Eller jag har aldrig använt det här rummet. Så nu har vi googlat fram hur man tvättar fönster utan rengöringsmedel. Det är liksom gammal färg kvar. Och damm. Men nu ska vi ta tag i det här rummet. Det har potential. Och här kommer det vara två spegeldörrar. Men de har inte kommit än. Men här ser ni kvällens projekt i alla fall. Jiren sa det att hade jag varit konstnär, det hade här varit en jättebra ateljé. Om man tvättar fönstren. Kolla vad fint. Okej, vi har framsteg här. Ring 007 för... Du? Du jobbar bara hemma hos mig. För hjälp med ditt fönster. Du ska ingenstans. Men jag måste lära mig att dra den här. Och så drar man uppifrån och ner. Jag ser att jag nyss googlar hur man tar fönster. Men man drar uppifrån. Och ner. Så! Vad ska man ringa 07? Vi jobbar på det. Vi håller fortfarande på med hemsidan. Yeah. Så vi är inte helt öppna för till tjänsten. Alla mina framtida företag kommer att heta A någonting. A design. A window cleaner. Sen när jag vill ha kaffe blir det A coffee. Tjej! And I'm just a girlfriend. Men varför flyttar du sida för dig? Det visste du skulle komma. Snälla, jag ska sida typ sådär. Kolla hur fint. Det jag skulle säga var att det här är en romantisk aktivitet att göra i solnedgången. Det trodde vi inte. Ja, det var fan. Det är lite. Det är någonting med hustak. Men just de här. Just de här. De här är snygga alltså. Mm. Alltså. Jag menar. Wow. Okej, hörni. Det blir dags. I förra vloggen så fick ni se Ida i brutal smärta för hennes visdom tand. Och idag är dagen hon drar ut sin tand. Och jag har lovat att hålla henne i handen genom hela processen. Så nu kör vi. Är du nervös? Ja. Du är livrädd? Ja. Oh my god. Okej, nu väntar vi på att tandläkaren ska ropa ut Idas namn. Då ska vi gå in och dra ut den här tanden. Men jag tänker att vi ska dra en liten före-sekvens här på Ida så vi ser, så vi minns henne. Ja, för om en timme kommer jag se ut som en svullen hamster. Tiden ska det här ta ungefär 45 minuter. Vi undrar vad det är som tar 45 minuter att dra ut en tand. Så det är väldigt spännande. Men okej, så här minns Ida så här. Söt. Helt slät och smal håller på. Men alltså, ja. Här har vi henne. Okay. Alltså min puls. Jag kan verkligen så här känna. Det känns som att man ser att huden bara... Nej, det kommer gå bra. Det kommer gå jättebra. Jag brukar vara tuff. Det är därför jag blir så här... Jag blir typ orolig över mig själv. Nej, det här kommer gå jättebra. Men du är här. Jag är här och jag kommer hålla dig i handen hela vägen. Ja. Det här klarar vi tillsammans. Ja, nu är det gjort. Älskling, helt skakig. Så roliga dagar framför mig liksom. Men nu är det gjort, nu blir det bara bättre. Okej, okay. Lite svullen. Alltså kan du förstå att det kommer att vara typ dubbelt? Jag kan prata. Ska se på dig som om. Nej, skojar du? Man måste älska mig för den jag är. Och ibland så... Det är tidigt att säga det kanske, men...
Nej, det finns ingen man i mitt liv. Mm. Nej. 7000. Ja.